Då ska jag skriva det här i rektangulär form. och Då är det så att cosinus 180, det vet jag ju vad det är för någonting. Behöver jag inte använda min räknare till. Det är minus 1 Och sinus 180 grader, det är detsamma samma som 0. Så här då så får jag att z en lika med 2 multiplicerat med cosinus 180 grader. Som då är minus 1. Så 2 gånger minus 1 det är minus 2. Sådär och så svarar de med två decimaler. Det blir 2,00 där. Och sen då när jag multiplicerar tvåan med maskinärdelen här. Så är ju sinus 180 grader 0. Det blir 2 gånger 0 som är 0, Alltså skriver jag bara ut att z är lika med minus 2,00.